Jag får fan mörkare min själ. Men du måste ju gå dit. Jag blundar. Den ska du ha i alla fall. Ja! Ser du det? Ja, jag ser också. Oh my god. Ja, okej. Okay. Boom, crash, the sound of my... Happy match. Oh, jävlar, det var min egen skugga. Fitta vad rädd jag blev. Har du min vapen? Här. Jag ska flasha och ringa. Hej och välkomna! Vi sitter lite mindre onyktra idag och ska spela vidare på det här sablaspelet. Och förhoppningsvis är vi inte riktigt lika sopsämst den här gången. Nej, alltså jag sa precis det att när jag insåg att vi bara hade spelat tutorial och det gick så dåligt så hoppas jag fan att det går lite bättre idag. Ja, men nu vet du, nu kan vi kontrollerna och nu fattar vi liksom lite mer hur, eller ja, vi fattar hur man ska liksom röra på saker och flytta på grejer. Ja. Det var ju det som var typ. Exakt. Varför det nu skulle behöva ens bli ett problem, det säger ju mycket. Men... Ja, jo, men det är alkoholen sa också sitt, eller? Man kunde typ inte följa storyn så mycket heller eftersom att vi bara på att larva oss. Ja. Men vi vi skulle inspektera en kropp och sen så var det lite skumma grejer som hände och sen så ringde han in oss igen och nu är vi där igen och är inlåsta för att det är någon typ av demon. Yes. Sist vi avslutade så började egentligen spelet på riktigt. Exakt. Det sista ni fick se var ju en man som hade någon form av demon i sig. Ja. Som satt upp och bara, ja. Jaha, okej, okay. Ja, där var är den han, här ja. Snubben, det var Barack Obama som höll på att yes. Okej, ja. Precis, så var det där vi har vi skrivit in det där i datorn? Nej, vi har väl inte inspekterat honom än? Nej, det har vi inte. Han hade precis som honom förra skotthål på kinden. Ja, i kinden där, yes. Inte utan att hela huvudet har exploderat. Nej, bara den gick rätt igenom bara. Jaha, där vi går. Okej, när de säger så vet man att man är klar då? Mm, förmodligen ja. Right. Den där tog vi upp förra gången också. Nej, det var väl en annan, var det inte? Okej. Är han så sexig? Ja, jo. Tack. Herregud. Tack i alla fall. Ja. Jag menar ingenting mer va? Jo, Hövve också. Jo, men det har jag skrivit. Nej. Och så namn och... Nej. Vad är det nu då? Vad svarar du då? Ja. Hello? Rebecca? Det är hennes egen röst. Var det? Det var det här som tog 7 år med oss att fatta förra gången. Japp. Jävla idiot. Det kommer inte in, jag vill inte. Nej, vadå, så där mörkt brukar det inte vara. Nej. Det är fitt mörkt där inne. Det får fan mörkare min själ. Men du måste ju gå dit. Jag blundar. Jag ser inte piss verkligen. Jag ser ingenting. Vart är dörren? Det är väldigt, väldigt mörkt. Jag ser inte ett skit. Jag ser inte ens den andra dörren. Oh my god, vart är jag? Vart är jag? Vad ska det vara så här? Oh. Där. Okej, där är den andra. Då kunde... Här är... Där är dörren. Oh. Satt. Fläsk. Okej. Okay. Jaha. Time to mom. Vad var det där skiten nu då? Okej. Okay. Varför är den här dörren stängd? Vad var det nu vi skulle göra? Vi skulle... Du ska... Men ta upp den där clipboard. Okej, okay, då måste vi hitta alla de där grejerna. Precis. Ja, men det här gjorde vi ju typ. Ja. Jo. Men ska sluta trycka mig skit. Nej. Vad? Var det nålarna? What the fuck? Nej, vadå? Hörde du det där? Knackandet. Okej. Okay. Nej, jag vill inte ha någon tub. Jaha, då tog jag den ändå. Men vad är det du ska ha då ens? Nageljävlen eller vad säger jag, men nålarna. Men vad har du i... Har du inte den du behöver? Jag tror inte. Jo, den. Jo, men jag måste göra själva nålarna också. Jaha. Nej, det där var den där reservar. Känns som att det var i skåpet där det andra är, eller?
Jaha, ja, såklart. Ja, det är ju inte hela jävla Sveg för att hitta honom där. Tandläkare, ja. Ja, verkligen. Så, stäng nu kakhålet. Nej! Okej, okay, nu iCaps. Jag har ju iCaps, så att jag kan bara... All right. All right. Okej, okay, nu då. Clipboard. Forma de levlighet. Den ska du ha. Ja! What the fuck? Nej. Fan. Ska jag gå in där nu menar du? Nej. Ja, det tänker jag ju inte göra när de öppnade sig själv. Men det här, vad är det här då? Det här som jag har. Ja. Ja. Nej, just det. Just det. Det här kommer jag ihåg. Ja, alltså det här är sån skillnad från vad man har alkohol i sig och inte. Som fan. Nu ska jag gå in i där. Gå. Men vad händer om jag bara ignorerar det? Jag vet inte. Är det typ det man ska göra? För det är ju från det här likrummet i dem. Mm, jag vet. Glitta. Mix en ba... Nu slutade det, ja. Ja, de vill ju att jag ska gå dit, det är ju det. Ja, ja, såklart. Men nu... Åh, jag kan lite lura mig oss. Men nu ska du ha den där glytt... Glytteral... Glytteraldehyde. Glytteraldehyd. Okej, okay, och vart? Vad är det där då? Där. Här. Perfekt. Och så är det ju något sista som du ska ha, som står på clipboarden också. Regent. In the old cabinet. Men in the old cabinet. Men det borde vara den som är där. Gamla skåpet. Eller? Det finns inget annat gammalt skåp. Eller gör det det? Eller alla skåp är ju gamla så, men jag menar det borde vara ett skåp som sticker ut. Om han har skrivit the old cabinet. Men vadå, där bakom då? Där är det ju ett skåp. Ah, ja, ja. Ja. Ja, du har ju nyckel, ja. Just. Oh my god. Okej, okay, till sånt. It must be bound to its chosen body and burned. Där. The three objects in this cabinet are your tools. First, the clay tablet in the center is called a mark. Placing the smaller pieces in the correct configuration will spell the demon's name. Okay. Second, the bottles on the top shelf are a special reagent that will react to the mark. Add a bottle to the embalming mixture during the process. When the mark is placed on the correct body, with the reagent inside, it will force the demon to become bound to it. Once you are certain the demon is bound to its vessel, burn it. Finally, okay. The pieces of paper on the right are called letting strips. It must inscribe the sigils of its name in our world to begin the evocation. Hold a letting strip up while wandering the mortuary. If it begins to smolder and burn, you're close. Okay. Okay. When the paper combusts, the sigil has been revealed somewhere in that area. So look on walls, under objects, inside furniture, anywhere. Vad sa han att det måste vara? People will inscribe the sigils over time to try and hide them. So check regularly. Once you uncover the sigils, use the night shift database to decide which demon you're dealing with. Mm-hmm. And use that knowledge to create the mark. Add the reagent to the embalming mixture. Uncover the sigils. Build a mark and place it on the bottle. Okej, okay. Build a mark. Okej. Okay. Mm. Och nu ska du ha de där tubing-grejerna. Först ska jag slita här tråd. Här är... Den ska du ha, ja. Ja. Ja, just det. Och skalpellen. Vad var det mer då? Den var med jävla saxen. Nagelsaxen. Fortnite-kepsen. Ja, just det. Fortnite-kepsen. Vad är det så mycket? Kuken! Varför har du fått mig spela det? Åh, herregud. Fortnite-keps. Tubing. Nu startar du maskineriet. Ja, nu kommer det gå åt helvete här. Vad roligt. Det tänder upp. Varför? Åh! Vad bra. Hallå? Så. Okej, kolla på klippbordet nu då. Just det, reservoir. Då är den här. Trocaderon. Yes. Och så cavity fluid är väl i den där skåpet där. Så. Ja. Ja. Hallå? Du måste ändå kolla. Ja, jag bara... Hallå? Men rätt vad det är så står det någon bakom mig och jag orkar inte det. Mix clean... Just det. Nu måste jag gå till badrummet. Bara skönt. Ja, det är bara att gå. Ja. 1, 2, 3, 4. Paj! Nej. Kuk! Vem är det som gråter? Sluta!
Sluta genast, det är bara känslor, okej? Okay? Nej! Hon pekar på något, eller? Det där är ju jag när jag tittar mig själv i spegeln, 100%. Hej på dig, det är verkligen du med tötter och allt. Hallå? Hej. Nej, det är du. Nej men sluta bara! Vad ska jag göra? Hallå, jag måste in där. Är det kö? Är det kösystem? Jag har ingen lapp. Hon bara, där finns lapp. Man bara, jaha, okej. Okay. Jag bara, ja. Vad tar ni person? Men vad ska jag göra då? Det sitter någon bild där på spegeln. Jaha. Ja. Small photo. 1970, the year of arrival of the house of death. The birth of its creator, the full number shall be 6. Okej. Okej, okay. Har du gått? Ja, yes. Bara bra, skönt, hej då. Hej ja. På dig. Då är det bara fortsätta jobba då. Som att ingenting har hänt. Ja. Nu har jag tank cleaner, ja. Yes. Okej, okay. Nu kommer det gå åt helvete här när jag går tillbaka. Då kommer det slackna och så kommer det stå under. Nu är dörren stängd också, vad bra. Fint. Alltså mitt hjärta kommer... Så det äckligaste är liksom inte de här... Nej. Det äckligaste är de som bara... Ja. Och sen försvinner precis. Typ. Alltså det är... Nu då, clipboard. Apply moisture. Just det, var det där. Ja, okej. Okay. Ja, var har vi dem då? Ja, vad fina blir barack. Och nu ska vi ta den till the cold storage. Den som har kommit på det här spelet är ett geni. Så, Ica Maxi. Och vilken var det då? Nej, det var upptaget. Jaha, förlåt mig. Precis. Så. Åh, din horballeskuk. Ja. Ja, så in med dig. Hej, hej. Barack. Så. Perfekt. Nu då? Måste du ta vagnen tillbaka? Det var väl någon mer... Ska jag inte ta någon mer kropp? Vadå, ska du ta en till? Ska man? Är det det här man gör bara? Ja, var det inte... Ja, han sa ju något. Jag vet att när jag ringde telefonen då när jag gick ut sist och det var typ fest här ute. Jag ska bara gå till Krille. Jag har sett det här redan. Titta nu. Då sa han ju det i telefonen att det har kommit in tre nya kroppar, får gärna tala. Jaha. Ja, den där ser ut som att han är besatt av en demon. 100%. Nu kommer snart det äckliga, riktigt vidriga tror jag. Jaha. Han ser pigg ut. Han kan inte ha varit där så länge eller? Ja, han är nog inte så gammal. 35. Bernardo. Jag stänger den här dörren eller? Ja, jag kände det också. Så. Tack. Skönt. Det kanske var ännu värre att jag gjorde så i och för sig. Ja, förmodligen. Ja, de kommer ju säkert öppnas igen. 100%. Ja. Nu kollar vi hans kropp. Ja. Kolla på penisen först. Det är vi. Hur lång? Skriver in. 35,7 centimeter. Slak. Oh nej. My god. Nej. Det är stängt. Here we go. Okej. Okay. All right, färdig. Datorn. Right arm, rush. Right leg, Himalaya, olja. Måle. Jag ska måle dig. Bernardo. Nej. Tyst. Varför stängde jag den där dörren? Ja, precis. Nu måste vi öppna den igen. Jag ångrar mig. Jag vill gå hem. Ja, visst blir vi förvandlade till ko. Får jag gå hem? Jehovas. Nej, okej. Okay. Nej, ingen Jehovas. Ja. Ja. Bra, skynda vi tillbaka. Det händer för lite, det är liksom så här, så blir man så här lite bekväm, ja. Och sen bara bäh! Ja, kommer det är ju det. Jävla fritzelmonster. Yep. Jag vet inte vad det här autismen är med. Mamma sa, stängda luckor! Ja. Jag bor här nu. Ja. Det är ljudet. Verkligen. Ljudet för typ 7 år sedan dock. Var det? Det var Birra. Birrjävel. En sån då, tack. Och sen nu, eller han hade... There we go. TPT. Okay. Tänderna på törk. Vad sa du? Tänderna på törk? TPT. Jag kommer dö, tror jag. Huh. Tråkigt. All right. Så fint! Du eye-capsar. Nu måste du mixing... Just det, ja. Ja. Embalming fluid. Jag måste precis. Jag måste duscha igenom kroppen. Du måste... Ah! Kuk! Okej. Det var ju inget äckligt. Ja. Satan. Vi får vara fulla varje gång vi gör det här så att vi bara... Tjena. Inte möjligt någonting. Det där var ju noll kul. Jo. Bartender. Just ja. Fluid. Okej. Okay. Också, varför blir inte hon rädd? Alltså, karaktären.
Ja, hon måste ju... Hon bara... Jobbar du också här eller? Ja, eller hur? Har du stämplat in? Jag visste inte att jag hade en kollega som var så där blek. Ska inte du ligga ute bland de andra? Men vadå, den där kod, hur... Ja, jag fattade inte riktigt det här. Nej, inte jag heller. Okej. Ja. Och så nu måste du ha slangar och grejer. Nej, tack. Mm. Kul. Jättekul. En sån här chans får man bara en gång i livet, för sen dör man. Precis. Det värsta är att nu måste vi hålla käften, för kollegorna kommer bli irriterade. Ja. Det där var den du såg utanför fönstret sist. Hej! Jag ska inte ha några jultidningar! Det här kan ju... Ah, fan, vad ska jag göra nu? Ska jag gå fram till honom? Jag är ganska dåligt animerad. Vad gör jag nu? Jag kan inte göra ett skit. Jag vill inte gå fram dit. Ska jag gå dit? Ja, gör det. Okej. Sug min... Röv! Invecklade penis. Stressröker där, fy fan. Men vad är det för liksom, jag fattar inte vad det är för symboler. Nej. Vad ska nej, man se heller. Där? Och nej. Du ska skriva demonens namn, sa han. Kent! För att veta vilken... Ska du liksom, om du lägger in den där nu? Ska jag gissa bara? Rudolf? Ja! Okej, ta ur slanghelvetet. Måste jag googla. Nej! Sluta med det där. Den är stängd. Ja, den är stängd. Demon names. How to identify a demon. Jag tänker inte öppna den där dörren. Jag måste få jag bara ta ut slangen. Press Q to pull out the strip. Then walk around the mortuary. The strip will begin to burn. Okej. Men vart är the strip då? Tog du den? Där ja. Precis. Okej, den börjar brinna direkt. Ja, ah, då är ju demonen här eller vadå? Är det det som står eller? Horunge, då ska jag ju bränna den här kroppen åt helvete. Okej. Okay. Mm. Nu måste gå. Ja, vad skönt. Nej, jag har ju glömt att suga kuk idag. Det är står på min bucket list. Just det. Bucket list. Jag har aldrig sugit kuk, jag måste testa det någon gång. Varför blir det, det blir dimmig bild? What? Varför? Ser du det? Ja, jag ser det också. Oh my god! Nu blir det vanlig bild igen. Jag får panik. Jobba på. Jag vet att du är här. Kent. Demonen Kent. Som vi nu har kommit fram till att du heter. Ja. Jag ringer. Det är bara... Ring! Ring! Bara du slog en signal. Hello? I need to report a missing person. Va? Sorry. Her name is Rebecca Owens. Det är hon. She has a drug problem. Vad du? Ja. I don't know. She was here at the house. I understand that. I need you to check them. Nu måste jag ju rensa den där då. Jag kan inte ens gå utan din luft. Ja, okej. Okay. Boom, crash, the sound of my... Oh my god. I need to report a missing person. She... Jag sa ju det, hon. Det är Rebecca. Hon heter väl det? Mm. Han fuckar totalt med mig, den här jävla Kent. Jo. Rebecca! Ja! Hallå. Rebecca! Dad? Ja, men här för glitch. Rebecca! Han gick. Nej. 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 Han tog precis vad skallarna. Oj. Tog precis. Och drack honom. Det var inget minne jag behövde se igen. Ja, men alltså jag får faktiskt inte så bra ont i magen. Sluta genast med det där. Kan jag få jobba i fred?
Oj! Hej! Okej, det är så min där. Vi har alltid bara på att det ska stå en hej. Holy moly, Jesus Christ, Santa Maria. Chips. Okej. Okej. Nu då. Hej, mamma. Mamma, pappa. Morfar. Moster. Kurator. Apply. Ja, moster maestrans fajs. Oj! Kent kom ut ur din kropp där, tror jag. Jävlar. Det är du som har demonen i dig egentligen. Vad fin du blir, Klas. Varför gör man ens det här? Ska jag ligga under jorden då? Ja, jag måste ju gå dit, för jag ska ju dit med honom nu. Just det. Men du är säker på att du inte ska bränna dem, eller? Jo, men det här jävlen skulle jag väl bränna? Skulle jag inte det? Nej. I can't use that here. Nej. Varför är den där ute? Varför är den där ute? Nej. Oh my god. Det är han som har demonen då, i så fall. Ja, det måste det ju vara. Jag har fan inte rörelse. Skyll inte på mig. Jaha, ja, okej. Okay. Men jag tyckte I am here, sa han ju, när jag hade Klas där inne. Det är så jävla mycket ljud. Ja, okej. Okay. Jag antar att jag ska ta den här kroppen nu. Vad fin du är! Ja, alltså jag mår fysiskt dåligt av det här. Ja, det är ju kul. Ja. Titta på hans äckliga leende. Det här är ju... Det här är demonen, ja. Det här är ju... Vad kul! Nej, det är happy man! Oh, jävlar, det var min egen skugga. Fitta vad det blev. Ska vi börja kolla hans märken? Fuck det här. Ja, okej. Okay, vi gör så här då. Vadå put away? Ja. Nej. Det ska alltså börja brinna i den där ost. Ost? Jag glömde köpa den där jävla ost. Jag visste det var det. Ja, här är det nu. Ja. Okej. Ja, då är han där. Då vet vi det. Oj, han har typ en event kors på ryggen. Vad skönt. Okej, då är den klar, vad bra, så fint, jättebra. Nej! Kukens fitta. Ser du? Han är här. Vart är det? Och ignorera. Det var det, eller? Han hade bara det. Japp. Grant. Carvalho! Okej, sista nu då. Jag mår skit. Jag mår så dåligt. Alltså jag hade typ inte vågat kolla på den här videon när den kom ut. Eller det är riktigt vidrigt. Vad är det där? Det är ett märke där, var? På väggen. Det är en av bokstäverna. Ja! Det är det ju. Nej. Ja, då sätter vi den i den där grejen. Det är det ju för fan. Ja, okej, vad bra. Då har, vilken var det nu då? Ja, det har jag glömt. Vad fan! Ja, det var den. Den ser ut som en trea typ. Där. Jo, det var den. Ta ut L-et då. Så, nu har vi en bokstav. Eller vadå? Okay. Okay. Men de andra då? Okej, men då fattar vi ju typ då hur vi ska göra för att få fram namnet. Men kommer det ta så där lång tid att få ett märke? H. Vilken var det, den? Den, ja. Okej. Okay. Nu ska vi... Ja, men man måste sätta på rätt plats också, eller hur? Ja. Men det får vi ju... Det kan jag säkert... Det är väl lättare. Men vet du vad? Jag tror att varje gång vi går med en sån där... Ja, det är då de dyker upp. Det är klart, för nu har vi gjort det två gånger. Tankersön. Nej. Det låter ännu högre. Ja, det är inte samma. Ser du hans jävla ansikte eller? Jo. Slut genast med det där. Ignore it until it goes away. Ja, I caps. Yep. I caps. Ja, tack så mycket. Nu kan vi egentligen stänga de äckliga jävla ögonen. Tack för dig. All right. Och så det där jävla leendet. Han bara... I'm so satisfied. Die the happy man. Tänd en sån där grej nu igen. Ja, okej. Okay. Tack så mycket. Din orum är så bra. Var är du? Ja, men han är säkert inne i den kylrummet. Här då. Okej. Okay. Varför är det så jävla mörkt? Nu är det jättemörkt här inne. Ja. Ja. Vad bra. Vad bra. Okej. Okay. Där är märket. T. Ja. Okej. Okay. Varför var den sista nu då? Kommer du ihåg det? Vilken? Regent? Nej! Nej, så där kan man inte göra. Lägg dig genast ner! Jag hör på
med en grej. Han är borta nu. Det här. Kör. Han gick hem. Nej, okay. Då går vi också hem tycker jag. Så det var det. Tack för idag. Slut för idag. Ja, vad bra. Då kommer vi in här nästa gång vi ska spela och ska leta efter den där jävla puckot. Han bara, jag vill inte ha någon jävla slang i halsen. Jag drar. Hej då. Hej då. Då går om 7 min. Tumma upp den här videon ifall ni vill att jag och Emma spelar vidare på den här lilla serien. Jag svettas så att jag, ja, jag spyr här. Men det är kul då. Det är ju roligt. Det är ju spännande hela tiden. Det är ju det som är roligt. Jag tycker det är kul men jag tycker det är vidrigt. Mm. Jag är ändå glad att jag på fyllan övertalade mig själv att spela det. Ja. För det är ju roligt men det är jävla vidrigt. Alltså. Och nu måste vi fortsätta. Okej, men kom ihåg det då att tumma upp den här videon. Glöm inte att följa oss på Instagram, andra sociala medier. Så ses vi och hörs snart igen, mina kära små kampare. Hej då! Vi ses! Adjö! Farväl! Godnatt!